42. Bestämtalen A och B, så att ekvationssystemet här. Här är 1. Här är 2. För lösningen x är lika med 4, y är lika med negativ 0,5. Så ska vi titta. Om vi använder 1 först, så har vi 2 multiplicerar med 4, alltså x är 4. Här är med A multiplicerar med negativ 0,5. Det är lika med 0. Så har vi 8. Subtra här, det blir negativ. Vi har positiv där, vi har negativ där. Och negativ 0,5. A är lika med 0. Om vi adderar båda led med 0,5. A. 0,5 A där. Så har vi 8 dividerar med 0,5 A. Så dividerar vi båda led med 0,5. Så A är dubbelt så mycket, 16. Så A är 16 redan. Så har jag A är 16. Sen B, den som vi letar efter nu. Så har vi. Vi ska använda en gång till. Så vi ska använda 2 nu. Så har vi B multiplicerar med 4 minus 3 multiplicerar med negativ 0,5 är lika med B. Så har vi 4B negativ negativ adderar med 1,5 är lika med B. Vi subtraherar båda led med B. Så har vi 3B adderar med 1,5 är lika med 0. Subtraherar vi båda led med 1,5. Så den här är 0, så har vi 3b är lika med negativ 1,5. Dividerar vi båda led med 3. Så b är lika med negativ 0,5. Så b är negativ 0,5.